Det går inte! Alltså vi... Fuck! Vad sa han på? Vad heter det? HS eller? Vart är planten tror jag? Vi har en på P, där har vi andra. Han är på ping, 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 han är på ping. Mycket bra! Sista är Ace, ingen aning vart han är. Kanske bar, ja, jag vet inte. Utomhus. Yes! Man. Shit. Bra Jakob, och där. Men det är ju inte jättemycket för den här omvärlden. Tror ni det blir... Ja fan. Fan det ska jag spara. Det kan vara det snyggaste andra sätt tror jag. Jävlar. Vilken... Oh, king! Wallbang, fan vad kung! Den såg jag live. Located a bomb.
klarar inte. Kom in i rummet. Okej, jag kommer direkt bort till mig. Kampa. Vad ska jag göra? Fick rum. Oh, jag fick en iPhone. Fick rum med dem idag. Karaoke. Sir. Ja. Där har du. Jakob. Mycket duktigt jobbat.